Yes, så kan det se ut när man bakar. Hej, Theodora här. Och Tiona. Och vad hade vi tänkt göra idag? Vi hade tänkt att visa hur man gör chokladbollar. Ja, precis. Vi hade tänkt att visa hur man gör glutenfria chokladbollar. Eftersom, ja, jag är gluten så att... Ja, vi måste göra glutenfria. Ja, precis. Så, ska vi börja med en gång? Ja, jag älskar chokladbollar. Vad bra. Då ska vi se vad det står i receptet då, hur man ska börja. Mm. Vi börjar med att ta fram en skål. Okej, det kan jag göra. Ja. Vilken skål ska jag ha? Den här röda blir nog för liten. Den är alldeles för liten. Åh, den här gillar jag. Den är fin. Men vi ska göra många chokladbollar. Så det kommer nog inte räcka med den här lilla. Inte den heller. Åh, men den här. Den är jättestor. Då kan vi nog göra många chokladbollar. Den blir perfekt, den tar jag. Lite tung bara, men... den är så stor så att till och med jag får plats i den. Theodora! Jag har hittat en bra skål! Ska vi se. Theodora! Men kom hit med den då! Nej, det går inte! Ni förstår, du måste hjälpa mig bära den! Är den så stor? Okej, jag kommer. Oj, jag trodde inte ens att vi hade en så stor skål. Nej, det var nog den största jag hittade. Okej, hoppa av så bär vi den. Okej, bra, kom. Sådär ja. Så, vad står det nu i receptet? Okej, så vi börjar ta i 100 gram smör. Okej. Kan du hämta smöret? Det ligger i kylskåpet. Okej. Så, 100 gram smör. Bra, och så stoppar du i det. Jättebra. Och vad är nästa ingrediens? Det är 1 deciliter florsocker. Okej, jag hämtar den. Ja, du vet var den ligger va? Ja, högst upp på hyllan. Ja, precis. Om du inte når upp så kan jag hjälpa dig. Nej, det är okej. Det går bra. Okej. Hur går det där inne? Bra. Bara fint. Se till om du behöver hjälp. Nej, det behöver jag inte. Oj, vad mycket socker. Nästan hela skolan består av socker. Ja. Och nu så kommer vi behöva ännu mer socker. Va? Ja, vaniljsocker. Okej, jag hämtar den. Ja, du vet hur förpackningen ser ut. Ja, jag vet allt, Theodora. Var inte orolig. Okej, vad bra. Bra, och så häller du i det. Jättebra. Och nu så kommer vi behöva havregryn. Okej, glutenfri havregryn. Bra, jag hämtar det. Okej, och nu så har vi sista ingrediensen. Och det är 1,5 matsked kakao. Okej, jag hämtar. Bra. Så, här har vi den. Får jag hälla i den här gången? Ja, visst. Ja. 1,5 matsked. Jättebra. Och ja, nu är det ingredienser klara, så vad ska vi göra då? Blanda. Ja, precis. Ja, det är mitt favorit i hela chokladbollsbakningen. Är det? Ja. Men varför det? Alltså, jag menar, jag tycker inte alls att det är kul. Man blir bara så kladdig. Men det är jättekul. Kom igen, nu kör vi. Okej, bra. Vi kör. Ja, det är nog bäst om bara du blandar. För det? Jag blir så kladdig och det är så svårt när det är så liten skål. Okej, visst, jag blandar. Du kan väl hjälpa till lite i alla fall. Okej, visst.
Så, nu börjar väl se klar ut. Ja. Ska vi börja rulla nu? Ja, det kan vi. Jag tar fram några skålar. Mm. Okej, den här skålen har vi strössel i. Och här så lägger vi chokladbollarna när de är klara. Ja, det blir jättebra. Jag hämtar lite strössel. Mm. Okej, det måste varit den sista, va? Ja. För nu finns det ingen smet kvar. Okej. Och inte heller någon strössel verkar. Det verkar inte heller finnas någon strössel kvar. Nej. Men kan vi äta dem nu? Nej, innan vi äter dem måste vi faktiskt ställa dem i kylen. Men sen kan vi äta dem. Åh, okej. Hur länge ska de vara där då? Ja, ungefär en halvtimme kanske. Okej. Så länge kan vi plocka undan alla andra skålar och diska dem. Okej. Så jag ställer in dem i kylen så länge. Mm. Så, nu har chokladborrarna varit i kylen en stund och så här blev de. Ser de inte goda ut? Jo, verkligen. Men kan vi få smaka nu? Ja, såklart. Ja, äntligen. Det ser så gott ut. Ja, eller hur? Mm, vilken ska jag ta? Där tar jag. Det var jättegott. Ja, verkligen. Så nu vet ni hur man gör chokladbollar. Ja, och tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Hejdå! Ska vi se. Teodora! Nu sluta borra. Okej, hoppa av så bär vi den. Och så ska de börja borra. Sådär, ja. Amen, hur ska det låta? Så, nu... Nej. Oh my god. Yes, så kan det se ut när man bakar. Men kan vi äta den hela tiden?